Då har vi en grupp från Kungliga biblioteket som ska tala om hur rädda det audiovisuella kulturarvet genom ABM-samverkan. Och då är det följande personer som kommer att presentera. Jag tror att Göran Konstenius kommer att inleda, som är verksamhetsutredare på KBs avdelning för ledningsstöd. Ingel Utterström som arbetar med frågor rörande insamling, digitalisering och tillgängliggörande av audiovisuella medier på KB. Peter Suominen som sedan oktober 2017 är chef för KBs filmarkiv i Grängesberg. Och slutligen Helena Modin som är arkivarie på Kungliga bibliotekets filmarkiv i Grängesberg. Varmt välkomna! Nu kommer det alltså handla om audiovisuella medier, en kategori som kanske är lite bortglömd på en del arkiv, bibliotek och museer. Det kommer handla om det specifika uppdrag som KB och Filminstitutet har fått gällande digitalisering av audiovisuella samlingar. Det här är en lägesrapport vi är mitt i utredningen just nu. Uppdraget ser ut så här. Att Kungliga biblioteket och Filminstitutet ska utreda och lämna förslag på hur ökad samverkan kan effektivisera digitalisering av audiovisuellt material. Och den här utredningen ska göras efter inhämtande av synpunkter från Digisam och Sveriges Television. Och den ska vara klar 1 oktober. Den ska överlämnas då till både Kultur- och Utbildningsdepartementet. Bakgrunden till det här uppdraget kan man säga startade inom Digisam under den tid som det var ett projekt och låg under Riksarkivet. Där startades då en grupp som skulle jobba med just audiovisuella medier och de specifika förutsättningar som finns vad gäller bevarande och tillgängliggörande av just audiovisuellt material. Och den här gruppen var bred och innehöll representanter från både arkiv, bibliotek och museer på nationell nivå då. Och det är de som är uppräknade här, bland annat KB, Riksarkivet, SVT och Musikverket och Institutet för språk och folkminnen. När den här rapporten från den audiovisuella gruppen var klar så lämnades den till Digisam och hamnade också i Digisams slutrapport som lämnades in i februari 2016 till Kulturdepartementet. Och där togs det vidare till kulturarvspropositionen där förslaget om att den här utredningen ska då göras kom. Och där finns en motivering till varför det här är viktigt som jag tycker sammanfattar det här på ett bra sätt. Regeringsmotivering till varför den här utredningen ska göras. Audiovisuella material som film och ljudinspelningar speglar vår moderna historia och utgör en viktig del av det gemensamma kulturarvet. Många inspelningar går snart förlorade om inget görs. Ett begränsat tidsband för överföring av informationsinnehållet eftersom bärare och uppspelningsutrustning har en begränsad livslängd. Samlingar finns på många institutioner men det är ett fåtal som har relevant kompetens och tekniska resurser för att ta hand om det här materialet. Det saknas ett övergripande nationellt ansvar för samordning kring digitalisering av audiovisuellt material. Och det finns därför mycket att vinna av att koordinera det här arbetet och undvika dubbelarbete. Eftersom det kan vara samma typ av material eller samma innehåll som ligger på flera håll. Utredningsuppdraget är ju väldigt allmänt hållet så att vi har i dialog med våra handläggare på Kultur- och Utbildningsdepartementet specificerat uppdraget till att gälla 5 områden då, som vi ska ge förslag på. Och då är det område 1, ansvarsfördelning mellan KB och Filminstitutet för digitalisering av audiovisuella samlingar. Och då handlar det om våra samlingar som vi har inom våra institutioner. Och sen ett bredare uppdrag då om hur KBs och Filminstitutets digitaliseringsverksamhet kan utvecklas som nationella resurser och kompetenscentra. Och område 3 handlar om att identifiera områden där andra aktörer som till exempel public servicebolagen, Musikverket eller Riksarkivet och andra kan ge sig tydligare ansvar. Och sen hur samarbetet inom ABM-området generellt kan förbättras för att undvika dubbelarbete. Och då pratar vi om både statlig, regional och lokal nivå. Och sen, som är väldigt viktigt och självklart, är åtgärder för att förbättra tillgången till det digitaliserade materialet. Även de juridiska förutsättningarna kring det här som är väldigt komplicerade och där det finns mycket som utreds just nu kommer vi givetvis ta med i utredningen. Och beroende på hur mycket som kommer vara klart innan det här ska lämnas in så kommer det också givetvis påverka de förslag vi kommer lämna.
Om vi då tittar på var vi befinner oss i utredningen just nu, hur vi diskuterar kring de här punkterna, så om vi tar den första delen av ansvarsfördelningen mellan KB och Filminstitutet, så är det att KB har ju ansvaret för pliktexemplaren och de donationer som vi har samlat in. Och det kommer vi fortsatt ha, det är naturligt att det är på det sättet. Vi har alltså ungefär 10 miljoner timmar audiovisuellt material på KB. Av dem är 3 miljoner timmar digitaliserade, alltså analoga bär som överförs till digitalt format. Och det här har gjorts i hög utsträckning genom automatiserade massmigreringsprocesser, och det huvudsakliga materialet är radio- och tv-inspelningar. Filminstitutet digitaliserar den svenska biograffilmen, och Filminstitutet har då 30 000 objekt, varav 10 000 är svenska titlar. Av dem då har 500 filmer ungefär digitaliserats. Och Filminstituts digitalisering är av en helt annan typ. Där gäller det att få ut så mycket som möjligt från varje film i digitaliseringen, om man tar ju objekt för objekt då. Sen har vi den icke-biografvisade filmen. Mycket dokumentärfilm, hembygdsfilm och den typen av företagsfilm och sån typ av film. Det finns både vid KB och vid Filminstitutet. Och där har vi ett samarbete kring den filmen där vi digitaliserar den. Mycket digitaliseras i filmarkivet i Grängesberg, som vi kommer att höra mer om en kort stund. Och en del av de här filmerna visas också på filmarkivet.se. Så här finns ett samarbete som vi givetvis också avser att fortsätta. Om vi då tittar på förutsättningen för att utvecklas som nationella kompetenscentra, så har Filminstitutet förutsättningen att utvecklas som kompetenscentra för just film på filmbas, alltså själva filmremsan. Och det gäller hela hanteringen kring film, inklusive själva digitaliseringen. KB:s uppgift att utgöra ett nationellt kompetenscentra för digitalisering av ljud och video behöver fastställas. Vi har ju digitaliserat oerhört mycket, 3 miljoner timmar audiovisuellt material med en stor sån verksamhet. Men vi har inte något särskilt i KB:s uppdrag som säger att det här är ett område som KB ska syssla med, att vara en nationell resurs inom det här området. Att vara en nationell resurs i det här sammanhanget handlar bland annat om att ta fram standarder, både för metadata till exempel, för långsiktigt digitalt bevarande och den typen av åtgärder. Och det här är någonting som KB skulle behöva göra i samverkan med bland annat Riksarkivet. Sen handlar det om själva digitaliseringen, att vara en resurs för själva genomförandet av digitaliseringen, själva bildfångsten. Och även här kan ju KB vara en aktör, eftersom vi har väldigt mycket sån utrustning och sådana digitaliseringskedjor på plats. Där har vi filmarkivet i Grängesberg, som är en sån resurs för digitalisering av film, alltså film på filmbas, filmremsa. Men där ser vi att det finns alla anledningar att utvidga det till att gälla audiovisuellt material, oavsett om det är film eller video, alltså om det är videokassetter eller ljudkassetter eller andra bärare, utan att det blir ett digitaliseringscentrum för alla typer av audiovisuellt material. Sen så har vi också diskuterat vikten av att göra en nationell inventering. Alltså, vad är det för någonting vi pratar om? Vilket material är det som finns ute på arkiv, bibliotek, museer av audiovisuell karaktär? Det behöver på något sätt kartläggas bättre än vad som hittills har gjorts. Och utifrån en sån kartläggning finns det också möjlighet då att ta fram en nationell bevarandeplan. Och det här måste givetvis göras i samverkan med många aktörer. Sen har vi rent maskinella, att se till att det finns utrustning och kompetens kring den tekniska utrustningen, och se till att det finns en maskinpark som klarar av att köra över det här materialet. Och även här har KB och Filminstitutet ett särskilt ansvar i att se till att det här finns kvar, och både maskiner och kompetens. Område 3, områden där andra aktörer kan vara aktuella. Vi har pratat bland annat med Musikverket om nedlagda skivbolagsarkiv, den typen av material som skulle kunna tas om hand av till exempel Musikverket om de får ett sådant uppdrag och ges resurser till det. Men det är idag ingen som har ansvar för att ta hand om det här materialet.
Public service-bolagen har heller inget arkivansvar för sitt material, utan de kan gallra och har gjort det i väldigt stor utsträckning också. Det man spar är framförallt det som man har rättigheter till givetvis och kan återanvända. Här skulle det behövas ett förtydligat uppdrag. Tillbaka till själva tekniken, att inom det allmänna så bör den maskinpark som finns värnas om. Den bör inte säljas utan den ska återanvändas för att tills det audiovisuella materialet är överfört i sin helhet eller de delar som vi har bestämt att vi ska föra över i alla fall. Vad det gäller den privata sektorn, skivbolag och produktionsbolag och andra som har arkiv. De arkiven borde heller inte tillåtas att gallras innan åtminstone erbjudits en institution som KB eller SFI eller någon annan det här materialet. Och det här är en ordning som man faktiskt har i Finland, att innan ett bolag kastar sitt material så måste det erbjudas det nationella audiovisuella arkivet i Finland. Så det är någonting som vi diskuterar möjligheten kring. Hur samarbetet inom ABM-området generellt kan förbättras för att undvika dubbelarbete, då återkommer jag till den här nationella inventeringen som skulle behöva genomföras och den nationella digitaliseringsplanen. Och att det då handlar om samverkan mellan stat, regional och lokal nivå. Att man måste göra den här inventeringen och ha den här diskussionen väldigt brett. Och för att kunna undvika att, eller för att kunna se vad som är gjort, vilka samlingar som finns och vad som är digitaliserat, så har vi också pratat om vikten av en nationell katalog. Och en nationell katalog kanske inte ska ses just som en nationell katalog, men åtminstone att man kan se vad som finns i nationell arkivdatabas, till exempel vad K-Samsök har samlat av sitt material, vad KB har samlat i Libris och svensk meddatabas. Så att både institutionerna och användarna kan uppleva det här som att det är lätt att söka i och att man får ett grepp om vad det handlar om för material. Åtgärder för att förbättra tillgången till digitaliserad audiovisuella samlingar i det femte området då, så är just visionen att skapa ett virtuellt nationellt audiovisuellt arkiv genom den här samverkan, genom en nationell katalog, att det kan vara åtkomligt för alla som kan ha nytta av det här materialet då. Vad det gäller specifikt för forskning och forskningsbibliotekens tillgång, så behöver vi få till en lösning med fjärraccess liknande den som KB nu lanserar kring digitala dagstidningar. Och vi behöver också arbeta för det här med big data. Forskning har ju också blivit allt större inom det audiovisuella området. Även här kan KB vara en resurs i att verka för att få fram verktyg för den här typen av big data-analyser då. Och vad det gäller public service-materialet, så är det ju så att pliktenskapslagen, alltså det som KB har samlat in, det är från 1979 och framåt. Där har KB det kompletta utbudet av public service. Medan de äldre arkiven och det digitaliserade materialet finns på public service-bolagen, och de har ju inte något tillhandahållande uppdrag likt det KB har, utan det bästa vore egentligen om det samlade digitala materialet skulle kunna tillhandahållas för forskare och andra vad det gäller public service-materialet i sin helhet då. Den här sliden handlar lite grann om att visa att det ibland behövs ganska mycket resurser för att det ska hända någonting rejält, men också ge lite olika exempel på vad det är för audiovisuellt material vi kan, vad vi menar här, och det kommer vi också få höra mer om senare här nu. Men om vi tittar just på det här public service-materialet, så var det en stor satsning, jag tror det var 20-30 miljoner som satsades för att dåvarande SLBA och public service-bolagen skulle digitalisera det här public service-materialet, som då är gjort till väldigt stora delar nu. Och det gjordes under en treårsperiod. Ett annat material är riksdagens inspelningar från kammaren. Där har ett samarbete mellan KB och riksdagsbibliotek lett till att allt det här materialet är digitaliserat. Och det var också en tjänst som köptes upp för miljonbelopp då. Material för arbetsrörelsens arkiv, det har ett flerårigt projekt att digitalisera deras material, och en förutsättning för det var arbetsmarknadsåtgärder, de här access
pengarna som fanns som kunde betala personal som då kunde jobba med de här frågorna. Eller jobba med det här materialet. Och vad det gäller biografvisade filmen, det som Filminstitutet digitaliserar i samverkan med rättighetshavarna bygger ju också på särskilda medel som har då tillförts Filminstitutet och där man också fått ett ökat anslag för att kunna digitalisera det svenska filmarvet. Och samma sak gäller egentligen filmarkivet i Grängesberg också som då inriktat på film som inte är biografvisad som ska digitaliseras. Det är också någonting som har ett eget anslag eller som när det fördes över från Filminstitutet till KB så fördes det över med en anslagshöjning så att arbetet skulle kunna fortsätta. Så att de här större insatserna kräver alltid också extra resurser. Sen har vi några andra exempel som jag tagit fram här, bara samarbete med Göteborgs universitetsbibliotek kring teaterinspelningar. Vi har en testpilot mellan KB och Riksarkivet också gällande ljud- och videoband från rättsväsendet. Och det här är ju ett otroligt intressant material. Det är bland polisförhörsmaterial, där Kevin-fallet som ni har sett, den typen av filmer eller det som var i det här programmet om Christer Pettersson också, intervjuer där man kan jämföra transkriberingar med vad som faktiskt sagts och vad som har gjorts med de här ljud- och videoinspelningarna. Det här är ju givetvis sekretess, men man kan ju tänka sig värdet i det här materialet om man skulle tänka tillbaka att det skulle finnas vid häxprocessen till exempel skulle vara bevarade som med ljud och video, vilket fantastiskt material det är på sikt. Sen en annan liten udda grej är att KB och Filminstitutet också har jobbat tillsammans med stiftelsen Filmform gällande konst och experimentfilm. Bara kort om utredningsorganisation så är det Evelis Gren och Mattias Rosengren som är chefer på KB och Filminstitutet som utgör styrgruppen med stöd av Mats Jönsson, professor för filmvetenskap i Göteborgs universitet som också då kan få in ett forsknings- och användarperspektiv i den här utredningen. Det är jag som är utredare och här är min kontaktuppgift. Och eftersom vi befinner oss mitt i det här arbetet ska vi lämnas in 1 oktober. Vi träffas och vi har haft en runda bordsamtal med många institutioner och försöker inhämta så mycket information vi kan från olika håll. Så ser det här tillfället här på Digikult som en möjlighet för er också att göra ett inspel i den här utredningen. Och jag kommer vara här både idag och imorgon och även ikväll på middagen om det finns någonting som ni tänker på angående den här utredningen som ni skulle vilja uppmärksamma den på. Så med det så är jag klar. Tack. Jag ska ha min väska. Hej allesammans. Hörs jag? Jag kan väl bara instämma med det som de föregående talarna har sagt. Jätteroligt att vara här. Det jag absolut inte kan instämma med, som någon har sagt, bland annat Karin. Jag har varit med här jättelänge. Jag kom in i det här i oktober 2017. Har väl egentligen ägnat mina 3 första månader åt att förstå vad gör vi. Jag har parallellt mina senaste 3 månader funderat lite grann utifrån det som Göran pratar om också. Vad bör vi göra? Vi vet att det finns en jätteskatt ute här som vi inte har tagit hand om. Som vi måste ta hand om. Och känslan är väl att det börjar bli bråttom. Jag kommer ifrån finansbranschen. Har väl tidigare i mitt liv jobbat mycket som byggare Bob, behöver jag säga. Jag kom in i finansbranschen för 5 år sedan. Då gick man in till kassan mellan 10 och 3 och pratade med Britt-Marie och fick sitt gjort. När jag gick hem från finansbranschen alldeles nyss så gjorde man allting med den här. Jag tror att vi kanske inte har motsvarande utmaningar i det här. Men det kommer att gå fort och det kommer att bli förändligt. Och det är nog mitt uppdrag inom KB och inom filmarkivet. Och kanske se det med lite andra ögon än vad vi har sett förut. Så skulle jag vilja säga. Det här är då filmarkivet i Grängesberg som ligger då på
gamla gruvområdet i Grängesberg som har anor ända tillbaka från 1500-talet. I den lokal som vi nu håller hus, som jag varit helt förskräckt när jag kom och gick in i oktober, jag tänkte gud, kan man ha gjort det så fint. Det här är gamla gruvstugan, alltså omklädningsrum och dusch för gruvarbetarna. Men det ser inte riktigt så ut idag. Jättehärligt. Det startades 2003 i Grängesberg. SFI var då huvudman. Och grejen var att man skulle vara ett kulturhistoriskt arkiv för svenska filmer som inte har visats på bio, kan man väl enkelt säga. Det finns alla möjliga som man lämnar in från privatpersoner, film, ja, alla möjliga filmer har vi. Och det är dokumenterande filmer i något format. Vi har allt från 8 mm upp till 15 mm hos oss och kan köra alla varianter idag, så kan man väl säga. Och tidsspannet är ungefär från 1920 till 20, ja, nästan fram till idag, kan man väl säga, det vi har. Det ligger 1,6 hyllkilometer film i Grängesberg och ungefär 2000 samlingar. Så det är en gedigen samling. Men vi vet att det finns betydligt mer ute där som vi behöver ta hand om. Nu ska vi se om tekniken fungerar. Det gjorde den inte. Vem ska vi köra på här nu? Där. Vad gör vi idag på filmarkivet? Det här är ju grunden. Film på filmbas. Det kommer in film. Ett exempel på askar där. Bara askarna har jag lärt mig när min 6 månader, så kan man ju stå och begrunda dem. En del är inte så trevliga, men det finns ju jättefina och alla möjliga modeller. Helt otroligt. Det är liksom starten. Sen går vi vidare till bild 2. Det är egentligen en inventering. Vi tittar, vad är det vi får för någonting? Är det någonting vi kan göra åt? Är det dåligt? Vad behöver vi göra? Och så vidare och så vidare. Sen går vi vidare in till det som kanske är kärnan i vår verksamhet. Det är prepareringen. Vi gör i ordning filmen så att den går att skanna. Och det finns ju alla möjliga kvaliteter, kan man väl säga. Där man får skarva och man får dona från det ena till det andra till jättefina. Så måste man säga. Sen går vi vidare in till skanningen. Vi har idag 2 skannrar som rullar och går. Och så förflyttar vi oss vidare in till magasinet. Sen tänkte jag lämna över till nästa talare och berätta vad vi gör lite mer med det så småningom. Men så ser själva processen ut idag på filmarkivet. Känns ju ganska enkelt när man visar sig på några bilder. Men verkligheten är inte riktigt så. Räddar du hela? Här är väl lite grann var vi befinner oss idag, och det var väl lite grann vad Göran också berättade. Vi är lite grann som Lotta, vi spanar ut. Vi vet att det finns otroligt mycket material att ta hand om. Vi vet att mycket av det materialet som finns här ute börjar bli dåligt. Det börjar bli bråttom. Vi vet också att det är jätteinvesteringar som krävs att kunna göra det här. Inte bara pengar. Det krävs en enorm kompetens. Det krävs mycket teknik. Mycket av den tekniken som krävs finns inte idag. Vi måste försöka hålla igång grejer som kanske är jämngamla med mig i stort sett. Kräver också sitt. Det är inte så bara. Så är det väl. Så det är väl därför vi med marknaden måste titta. Kan vi göra? Kan vi samla ihop det här? Om vi ska kunna bevara det vi har där ute. För jag tror inte att vi kan stå på flera olika ställen med de stora investeringar och utmaningar som finns. Så därför tycker jag att den här utredningen är jättespännande och jätterolig. Och hoppas det kan bli någonting av den. Vi håller nu på att bygga om lite och gör lite finare uppe i filmarkivet alltihopa. Så det är lite exempel på hur det ser ut i våra lokaler där. Men vi har en utmaning för framtiden. Maskinellt, folk, ekonomi och inte minst en lagbok. Men någonstans måste vi hitta en lösning och inte för långt bort, så kan man väl säga.
Det här är väl lite av hjärtat. Vi har två helt nya skannrar som jag har fått äran att vara med och kört igång från tyska MVA. Tar alla format från 8,5 upp till 35. Och vi kan också para ihop ljud och bild om det är på separata band. Vi kan skanna upp till 2K som räcker ganska långt idag, kan man väl säga. Och vi kan skanna i dubbla hastighet. Lite kort, jag har inte så många minuter på mig. Det är filmarkivet i Grängesberg. Och jag har kommit in för att försöka och göra något riktigt, riktigt spännande av det. Jag har lärt mig otroligt mycket nu på 6 månader. Det finns många utmaningar, men någonstans så måste vi öva dem. Så är det bara. Tack för mig. Helena Modin heter jag. Jag jobbar som arkivarie på filmarkivet i Grängesberg. Vi pratar om det här med teknik och digitalisering. Men utan... Vi kan digitalisera väldigt mycket material, men vi måste ju också kunna visa upp det och tillgängliggöra det. För annars finns det liksom ingen mening med all denna digitalisering. Och KB har 2 fönster, kan man säga, utåt. Dels Svensk Mediedatabas, SMDB, som är databasen för audiovisuellt material. Och sen filmarkivet.se som ett samarbetsprojekt mellan Svenska Filminstitutet och Kungliga biblioteket. Det här är för övrigt min kollega Johannes som illustrerar det här med tillgängliggörande. Han jobbar som katalogisatör i Grängesberg. Det här är Svensk Mediedatabas. Jag vet inte om det är... Förmodligen är det en hel del av er här som har kommit i kontakt med det. Men det är som sagt Kungliga bibliotekets databas för audiovisuellt material. Och det här är första fönstret som man kommer in i. Göran nämnde Svensk Mediedatabas lite lätt. Jag gör det. Här finns det ungefär 10 miljoner timmar med material som man kan söka i. Den är sökbar för vem som helst. Man kan sitta hemma och söka på nätet och hitta en massa material. Men... För att ta del av materialet så måste man ha ett användarkonto. I den här databasen så är det ju framförallt material från public service. Och precis som Göran nämnde så kom den här pliktlagen som trädde i kraft 1979 när det gäller audiovisuellt material. Men här finns även material från filmarkivet i Grängesberg. Och det rör sig om drygt 10 000 titlar som är katalogiserade. För att få ett sånt här användarkonto, då kan man gå vidare. Här uppe står det någonting, logga in, skapa konto. Och då kommer man in på den här sidan. Och där står det precis hur du går tillväga. Det är inte alla som har rätt att skaffa sig ett användarkonto, utan det har ju med upphovsrätt att göra på det viset. Så att det är, man ska... Till exempel vara forskare på universitet eller högskola, bedriva research av någon form. Ja. Jag klickar vidare. Det här är den andra databasen som jag talar om. Det är filmarkivet.se som då är ett samarbete mellan Svenska Filminstitutet och Kungliga biblioteket. Här ligger ungefär 1800 titlar i dagsläge som vem som helst kan söka och titta på. Det är upphovsrättsmässigt klarerat. Det fylls på kontinuerligt. Här uppe, nu syns det ju väldigt svagt, men här finns det tema till exempel. Man kan söka fritext, men man kan också gå in på tema. Man kan gå in på kategorier. Teman finns ungefär 37 stycken i dagsläge och kategorier är 11. Och tema kan till exempel vara husmorsfilmer, det kan också vara Ingmar Bergmans reklamfilmer. Här är också filmarkivforskning.se vill jag slå ett litet slag för. Det är en sajt som är sammankopplad med filmarkivet.se. Det är KB som driftar filmarkivforskning.
www.kb.se, så det är en KB-sajt, men den hör samman och man kan länka sig vidare ifrån filmarkiv.se. Och där finns det ytterligare material. Det är inte filmerna där, utan det är material som kontextualiserar filmerna. Det kan vara olika program, filmfaktablad, texter. Det här är ett exempel från filmarkivet.se, och det är Livsmedelsnämnden som säljer potatis i Göteborg. Det var en kollega som tipsade om just den här filmen. Och just i det här fallet så tänker jag den rörliga bilden som historisk källa. För här kan man verkligen se de här enorma folkmassorna som kanske skulle vara svårt att fånga på ett fotografi enbart eller beskriva i en text. Men här. Så det kan jag rekommendera, gå in och titta på. Den är ungefär 2 minuter lång. Jag berättade ju nyss om det här med teman också. Och det här är ett tema som just den här filmen är kopplad till. Och det är tema första världskriget 1914 till 1918. Här finns det också lästips som man kan gå vidare om man är intresserad. Så det är en nyhet, så har det inte sett ut tidigare. Men det är nytt just det här med lästipserna. Och att det också kontextualiserar filmerna som finns på filmarkivet.se. Jag ska säga det också, den här tjänsten är helt gratis. Jag och en kollega var på släktforskardagarna förra året. Och det var en fråga som dök upp ständigt. Kostar det här någonting? Nej, det är gratis. Vem som helst kan gå in och titta här. Och som sagt, det fylls på ständigt med nytt material. Ja. Lämnar jag över till Ingela. Då ska vi se. Jag heter då Ingela Utterström. Jag kommer också då från KB. Och jag tänker spela upp lite exempel från våra samlingar. Under min rubrik som jag ska kalla för goda samarbeten genom åren. Och då har vi haft många. Både Statens ljud- och bildarkiv och KB. Vi har haft väldigt bra samarbete med museer, arkiv och bibliotek, men även med företag och privatpersoner när det gäller material och inlämning av donationer. Och ibland har samarbete planlagts under lång tid, som i fallet Arbetarrörelsens arkiv, som där Göran nämnde. Men ibland så har KB blivit kontaktade när en lokal hastigt ska tömmas inför en flytt. Och film- och ljudinspelningar som samlas under många år plötsligt måste tas om hand. Och i vissa fall har inspelningar som senare visar sig vara av stort intresse för forskning varit på väg till en container. När någon person kommer på att jag kanske skulle kolla om någon vill ha banden eller materialet i alla fall. Och jag uppfattar det så att rätt många institutioner och företag inte riktigt vet vad de ska göra med audiovisuellt material. Och ofta är det metadata som finns bristfällig eller saknas helt. Och sen saknas ofta då maskiner för uppspelning. För att kunna titta på eller lyssna på inspelningarna så att man ska veta vad man har. Och det kan också ofta bli ett dåligt samvete för den som är ansvarig. Man vet att rumstemperatur inte är bra för audiovisuellt material. Och då skulle jag vilja rikta ett stort tack till alla som under åren ringt det där telefonsamtalet eller skickat brevet eller mejlet som har gjort att inspelningarna kan bevaras för framtiden. Och exemplen, det är material som har inkommit till KB genom åren, både som planerade samarbetsprojekt eller tack vare den där kontakter från en enskild person. Och stora delar av samlingarna visar som vi har här, de är digitaliserade i sin helhet. Jag tänkte börja med det äldsta materialet vi har här och den samling från Etnografiska museet som är idag Världskulturmuseerna. Inspelad i Kenya 1911. Så ni vaknar. En sång av en man som hänger ute i bistockar. Jag
kan jag nämna att det här materialet det ligger på en låg ursprungligen på en fonografcylinder. Har vi nästa bild. Och som har sparats genom åren och allt det här är digitaliserat. Och vi har det som filer nu. Nästa exempel är från Arbetarrörelsens arkiv och bibliotek som är ett stort samarbetsprojekt med cirka 12 500 ljudinspelningar och ungefär 400 filmer. Och den är katalogiserad och digitaliserad. Och exemplet som jag valt här det är faktiskt Tage Erlander som talar in minnesanteckningar, vilket han gjorde på band faktiskt 1950. Och det handlar om lite om Koreakrisen. Granström hade vidare meddelat att vid säkerhetsrådets sammanträde ikväll skulle Förenta staterna begära stöd av militärt slag från alla Förenta nationernas medlemmar. Den norske delegaten i säkerhetsrådet hade begärt instruktioner från sin regering men hade samtidigt tillstyrkt att Norge borde rösta för det amerikanska förslaget. Jag skulle verkligen vilja säga att det är verkligen historiens vingslag just när man hör hans röst också och han sitter och läser in där. Och nästa exempel är ifrån, ska vi se, där var den. Det är annan typ av material och det är material ifrån Södra Teatern. Och det är inspelningar från åren 1967 till 2001 på Södra Teaterns olika scener. Och det här är ett exempel på en samling där en person kontaktade dåvarande SLBA. För det här stod faktiskt i ett soprum vid Mosebacketorg. Och det här fick vi möjlighet under accessprojektet att katalogisera. Och det är även digitaliserat, ungefär 1470 poster. Och det här bilden till höger är en bild från, det är exemplet jag har från Hasse Alfredssons pjäs Varför är det så ont om Q? Och det här är dokumentation som medföljde den här inspelningen. Hoven! Hoven! Det är vi som ska prata nu! Du måste säga något! Ja! Din förbultade underdog vill du vara så förbankat ambivalent att hålla snutan stängd när jag jobbar. Ser ut att jag skruvifierar på min elektrosug? Ja, jag begriper ju inte ett ord. Nej, det är såklart, men det är bara därför att du är så kalligrafisk subalit. Förresten sa jag till tid att snackificera just på momentet. Du får konservera mig auditoriumet där ute. Så där är han alltid retlig och besvärlig. Men det beror på det att han är boven. Han är boven och jag är hans hund. Han kallar mig för kuhunden. Och det beror på det att jag tycker så mycket om ku. Ni vet, det är den där lilla bokstaven som ser ut som en katt bakifrån med en liten svans på. Den är. Och det här kan man ju ta som exempel på material som jag inte tror finns någonstans överhuvudtaget. Vi har det inte på film utan vi har det på ljudband. Och det berodde ju på att den tekniken var lättare att använda än att filma av föreställningar. Jag tror. Nästa exempel är, det var också ett samarbetsprojekt rörande Radio Nord som var reklamradio eller piratradio som sändes från Östersjön från 1961 till 1962. Och det här är exemplet som jag spelar upp från den sista sändningen. Och den samlingen är också katalogiserad och digitaliserad. Stick i väg, ja. Kom aldrig hit igen. Mer. Stick i väg, ja. Kom aldrig hit igen. Tappar händer något här. Stick i väg, ja. Kom aldrig hit igen. Mer. Stick i väg.
fingar, kom aldrig hit igenom mer. Hör du med? Stick i fingar, kom aldrig hit igenom mer. Radio Nords chef, direktör Jack S. Kortschack, vill säga några ord denna vår sista sändningsdag. Efter närmare 16 månader i etern vill jag på vår sista sändningsdag tacka våra lyssnare och annonsörer för det utomordentliga stöd de givit oss under denna tid. Många hårda stormar har blåst kring Radio Nord, såväl ute på Östersjön som i land. Men faktum är att mina medarbetare och jag har känt oss som pionjärer, och trots de hårda stormarna har vi alltid sett framåt med glatt mod. Ska vi hoppa till nästa? Då hoppar vi lite dåligt med tid. Vi har även sjukhusradions sändningar, och där har vi exempel var Jussi Björling, men vi hoppar till nästa, tror jag. Ska vi se. Där var den. Och då har vi en samling från Göteborgs universitetsbibliotek som vi kan kalla för ett stort samarbetsprojekt. Och det är teaterföreställningar från 1958 till 1989. Men vad som är intressant, det innehåller också inspelningar från universitetets publika verksamhet, vilket är seminarier, föreläsningar etc. Och en rätt stor samling på det drygt 1000 ljudinspelningar och ungefär 350 filmer. Den är katalogiserad och delvis digitaliserad. Ska vi ta och spela upp ett exempel här. Och exempel jag tänker spela upp, det är en föreställning av Lars Norén från Göteborgs stadsteater 1987. Du gör musik. Obeskrivlig. För mig har jag ett uppdrag att försöka uttrycka något. Kan vi ta det här exemplet på att kvaliteten här kan man ju se inte super, utan det stod en videokamera längst bak i salongen. Men föreställningen är dokumenterad. Den spelades väl in på grund av att scenografer senare skulle kunna se hur det så att säga såg ut. Inte för att kanske att man förnöjsamt skulle titta på det och ha en perfekt bild. Men det här är det som finns kvar, och det är rätt mycket av våra samlingar som ser ut så här, men jag tycker att de är fantastiska för forskning. Och innan jag avslutar skulle jag vilja säga att jag fick inte med det i den här föreläsningen, men att då FNs generalsekreterare besökte KB och tittade på Hammarskjölds arkiv som är världsarv. Och då vill jag också berätta att KB också har ett audiovisuella samlingar med Hammarskjölds material, vilket är bland annat ungefär 250 filmer som KB i ett samarbetsprojekt med SFI har digitaliserat, som finns användbara för forskning. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi har väl tid för en fråga i alla fall, eller någon som vill ställa en fråga. Tack så hemskt mycket för ett väldigt intressant föredrag med svåra utmaningar och inspirerande exempel. Tack så jättemycket. Ska ni få? Tack. Varsågod. Tack så mycket. Då har vi kommit fram till lunchen som serveras ute i foajén, och vi träffas här igen klockan 13. Tack så mycket.